I tisdags så tillbringade jag några timmar i ett flygplan. Och jag har det så när jag är ute och reser att jag har en liten mission. Jag träffar en massa intressanta människor och en del får för sig, kanske är lite i min ålder då, att de känner att det här är en gammal pappagestalt på något sätt, så de får för sig att jag ska berätta om mitt liv för dig, Hans. Och det är jätteintressant att få höra en del historier och så. Men jag brukar be då att Gud, om du vill att jag ska tala, så för rätt människor att sitta bredvid mig. Och tisdags så var det ett sånt där tillfälle. Och intressant nog så var det så då att jag skulle sitta på en annan plats först, och så var jag omdirigerad. Så jag fick sitta bredvid ett par och satt och väntade på en naturlig situation där jag skulle bara få prata med dem om det som är viktigt. Och det gick en stund, men så kom det lite mat och vi satt och pratade om maten och lite grann. Och så berättade den här mannen att han hade varit i Oslo och hälsat på goda vänner, och de var ner på vid domkyrkan och tittade på Blomsterberget med blommorna som är där efter dem som dödades på Utöja ur regeringskansliet. Och vi pratar om det här med människans ondska. I en människa som finns så mycket fantastiska möjligheter av godhet och kärlek, så finns det uppenbarligen också ondska och synd. Och det var ett intressant ingång i samtalet, för att i alla fall jag frågade sen liksom hur de berättade att de var från Australien, det här paret. Hur kommer det sig att ni åker till Oslo? Det är första gången vi är där. Och så berättade han då att jo, så här är det. Och det var en man med tro. Så han ville berätta om sin tro. Och det var han förstås inte kristen då, utan var en annan tro. Men så berättade han att när jag var barn, då växte jag upp i en kristen familj. Och jag gick i kyrkan varje söndag i Australien där jag kommer ifrån, tills jag var 12 år. Då bestämde mina föräldrar att då behövde jag inte gå längre. Då slutade jag den söndagen. Så jag har liksom ingen tilltro till kristen tro. Och jag satt och pratade med honom då. Och så, vad är det som har hänt nu då? För jag förstod att nu hade han fått tro. Jo, sen för 35 år sedan, så en man i min ålder ungefär. Då var jag på en resa. Jag sökte efter livsmening i Indien. Jag åkte runt på ashrams och besökte ett olika sammanhang. Och när jag kommer in, berättar han, i parken där Buddha hade sin upplysning. Jag bara kommer in där. Så finns det en massa statyer och så. Och jag bara känner hur det här förändrar mitt liv. Det finns en andlig närvaro där som skapade frid. Och här har jag hittat min livsmening. Så sen 5 år så reser jag och min fru och vi åker runt i världen. Och jag har en Buddha-staty som är uthuggen ur en viss typ av ädelsten. Och vi har gett vårt liv till att åka runt och berätta om den här. Ställa ut den i buddhistiska tempel. Till exempel i Oslo, Göteborg, och så skulle de ner till Paris. Och så berättar han om vad de gör. Och sen är det klart att när jag har ställt frågan, liksom varför, vad är det som har hänt, så ställde han ju frågan till mig, du då? Och så fick jag ju berätta om vem jag är och vad jag ägnar mitt liv åt, att predika och försöka vara en missionär på något sätt och berätta om Guds kärlek. Och så pratas vi vid. Och vi har 2 timmars samtal, så det är ganska fantastiskt att få ha det. Och det är verkligen intressant att höra människors resa, för det är ju egentligen inte... Många kanske kan tänka att det är lite hotande att höra människor som tycker sig ha hittat rätt. Men det är ju alltid så att Jesus är i de här människornas liv också just nu. Det är ju inte så att den här mannen och hans fru är utanför Guds kärlek, utan tvärtom. De är ju i absolut högsta grad föremål för hans kärlek. Och han sitter och pratar om det här, och så berättar jag för honom då vad jag ger mitt liv för. Att jag har mött Jesus och han är levande. Han har förändrat mitt liv. Och det viktigaste för mig är att få berätta om honom och hans kärlek. Det lever med honom nu. Och så berättar jag lite grann om då det liv jag lever och hur vi ber för människor. Och så tror du på bön? Tror du det fungerar? Och då har jag just berättat om en person som Joel, som är här någonstans tror jag.
Aspengblad, Joel Herre, det är just det. Berättade om som han såg helad förra veckan. Det var en helande konferens i Malmö. Och där någonstans där Joel står så finns det en person som får förbön som har problem med sin rygg och har fått hjälp med en metallbit. Ja, precis. Han hade en metallplatta i ryggen efter en bilolycka. Precis. Så de hade, ja, så man hade opererat in det för att stabilisera ryggen. Metallbiten var inne och opererade för att stabilisera ryggen. Och när de ber för honom, så vad hände då? Ja, först så kunde han inte böja sig. Och sen efter ett tag så ville han pröva igen. Och då så böjde han sig ner till marken och då så kunde han böja sig utan problem. Så att han var helt helad i ryggen. Vad hände med metallbiten? Ja, den är bort. Den måste ju vara borta. Borta, okej. Okay. Det är ganska fantastiskt. Kan inte böja sig, och nu kan han böja sig med metallbiten borta. Tack gode Gud, nu, min buddhistiske vän. Så, tror du verkligen att sånt fungerar? Ja, absolut. Jesus kan göra sånt. Ja, men sen, jag då, sen, min guru, som jag har devotion på engelska, så jag vördnade inför honom. Jag böjer mig ner till marken för att visa min vördnad och tillber honom. Men han är ju inte Gud, men han har hamnat liksom i det gudomliga på något sätt, och vi ska uttrycka det så att vi förstår hur de tänker. Även om Gud inte finns, eftersom den här mannen då är ateistisk buddhist, hur du lägger till, men han är i alla fall. Och så säger han så här, tror du verkligen att Jesus kan höra mig? Ja, visst. Och så, och så tänker han, för det skakar ju honom, kan Gud göra sånt? Då håller ju inte liksom världsbilden, att det handlar om att acceptera hur verkligheten ser ut, utan det handlar om att Gud kan gripa in precis vad som helst och leda människor, och han söker efter ett svar då. Och då säger han så här, ja, men så här, skillnad mellan oss, sa han, det är att din Gud, Jesus, han är död, men min lever. Det är fantastiskt. Jag vet inte vad, men så är det inte. Min Jesus lever, och han hör det. Absolut fantastiskt. När man sitter där och pratar med människor och avslappnad, då är det ju ingen hotbild. Det är ju inte någon som tvingas in i en kyrka och ska sitta och lyssna på en predikan och är lite rädd för vad som ska hända. Utan det här är ju någon människa som verkligen vill höra vad jag har att säga, åtminstone bitar av det, tills han hör vad jag har att berätta. Så det är en absolut fantastisk miljö att inte ha liksom ett krav på att du ska lyssna på mig, utan berätta vad du har varit med om, så får jag också berätta vad jag har varit med om. Vi lämnar varandra och tar varandra i hand och så säger jag, Gud välsigne dig. Gud välsigne dig att vandra vidare. Och det är Jesu välsignelse. Ja, tack säger han till mig. Och jag var så glad därför att det är så fantastiskt att vandra med Jesus och upptäcka att han är där. Han är i det här parets liv. Omskakade så går de vidare ifrån flygplanet. Och jag är glad över att få vandra med Jesus och fick berätta lite grann om honom. Sen kan man alltid känna, berättar jag rätt om honom? Alltså en sån här dimension som att höra Guds röst. Fick han verkligen höra saker som var viktiga? För det är ju en bit av att umgås med Gud, det är att också göra sig lyhörd för vad Herren vill att vi ska säga. Jesus säger på ett ställe i Nya Testamentet att när ni kallas till kungar och landshövdingar och domare och sådana, och de ställer frågan om er tro, då ska ni inte oroa er för vad ni ska säga om ni blir förföljda eller att människor pressar er, utan då kommer den heliga ande att inge er exakt vad ni ska säga. Det är ju ett märkligt ord. Men jag tror att det är exakt det man ska tänka på när man hamnar i sådana här spontana situationer. Kom heliga ande, så det jag säger verkligen berör människor. Att det verkligen betyder någonting. Och det hade jag bara några dagar tidigare, så hade jag varit i en situation med en människa. Så jag måste få prata med dig, en man som bor i ett annat land. Och han hade en krissituation i en relation som gällde hans arbete. Och jag hade ingen aning om vad det gällde, utan vi bara bestämde tid och den här personen ringer upp mig. Vi sitter och pratar 15 minuter på telefon och personen berättar det här situationen, och jag vet verkligen inte vad ska jag göra för någonting.
Och jag tänker att också i sådana situationer som bara händer och här en dag, 10 dagar sedan, så måste man ju be på något sätt. Gud, hjälp mig så att jag får ett ord till den där människan som hjälper honom, men att någon annan får det. Eller att du talar i drömmar eller profetiska ord eller genom skriften eller hur du talar. Men kom in i den människans liv så att den personen får hjälp. Det var verkligen en akut situation, en jätteviktig situation i den här personens liv. Men när jag sitter och lyssnar på den här mannen och hans fru och som pratar med mig på telefon, så får jag ett ord. Jag säger så här till dem: jag är övertygad om att det som ni berättar om, det är inte bara en vanlig mänsklig misskommunikation nere i ert arbete, utan det är något annat i det här. Det här är andligt krig. Gud håller på att göra någonting i ert liv, så jag. Men jag tror att ni är utsatta för fienden som försöker störa. Och det var så också då att den situationen har bland annat att göra med vad som hade blivit sagt mellan människor så där bakom kulissen, ni vet, när människor pratar om tredje eller fjärde eller femte part och inte lyssnar till hur vi ska prata om varandra, utan hade sått saker. Okej, och det var sagt, så var det på sätt som samtalet gick slut och vi bar lite kort, och sen så gick det på det och så pratade jag med den här personen igen, och så berättar han för mig att: vet du, jag gick på det där ordet du fick. Jag gick rakt in i situationen och så sa jag: vet ni vad? Det är så här att det som håller på att hända nu, den här affärsgrejen, det är ett andligt krig. Jag pratade med min vän Hans som är pastor, och han när han tänkte på det så trodde han det. Det var kanske lite mer auktoritet än vad jag kanske var beredd att stå för, när jag hade fått veta hela bilden av vad som hände. Men det var ett sant ord, oavsett min frågetecken inför det. För det visade sig att med det ordet så insåg allihopa inblandade att de behövde böja sig för Gud. Så det slutade med att hela den här grejen reds ut genom att de ber om förlåtelse till varandra. Rensa rummet. Så vi har gjort fel, vi har pratat fel, vi har fel attityd, vi har lyssnat på fel röst. Förlåt oss. Och så tar man varandras händer runt middagsbordet där man då reder ut det här. Och så sitter man och ber i 10 minuter, 15 minuter, och så kommer Guds ande över dem, och så förändras hela situationen rakt in i en affärsuppgörelse. Och det är inte att jag är så märklig, utan bara det att vi måste vara lyhörda när vi talar med varandra. Kom heligande rakt in i samtalen när vi pratar om krissituationer eller vad det kan vara, eller när vi funderar i vårt arbete eller i våra familjer eller i våra församlingar. Att kom heligande och led oss, tala till oss och gör oss lyhörda. För i Matteus evangeliet, till exempel i kapitel 11 vers 15, så står det: du som har öron, hör. 15 gånger står det på det sättet i evangelierna. I Uppenbarelseboken kapitel 2 och 3 så står det 7 gånger: du som har öron, hör vad anden säger till församlingen. Alltså, Jesus sätter oss på spåret. Han vill att vi ska höra, han vill att vi ska lyssna och att vi ska utveckla en lyhördhet för hur Gud talar i alla livssituationer. Det finns ju en berömd berättelse som vi ofta kommer tillbaka till förstås. Så det handlar ju om systrarna Marta och Maria. När de betjänar Jesus, åtminstone Marta gör det, och tycker att Maria också skulle ta del av bestyren. Och alla vi som leder församlingar, vi vet att det behövs göras mycket praktiska saker. Så vi skulle inte klara oss utan alla dessa fantastiska Marta-personer som så av hjärtat tjänar och gör att det är möjligt att göra saker och ting. Lika fullt så är det så att Marta då, när hon tittar på sin syster Maria som har satt sig vid Jesu fötter och sitter där och glömmer bort att här behövs det kokas kaffe eller lagas middag eller vad det nu kan vara som händer, att hon är helt utanför att ta ansvar. Och är inte på den tiden kanske i första hand, men det har väl fortgått genom kyrkans historia då, kvinnors uppgifter att sköta om det där så att vi män kan ägna oss åt det som är viktigt, en del av tänkningsvån. Men det är förstås fel. För det är en sak, säger Jesus, som allra viktigast, och det är att Maria har platsen att lyssna. Och Jesus säger att hon ska få lyssna.
Så Jesus säger inte att det är fel att fixa med kaffe, tvärtom. Jag är en stor kaffedrickare och jag skulle vara så tacksam för allt, alla som betjänar mig sånt. Men samtidigt, aldrig på bekostnad av den stilla platsen att lyssna till Guds röst. Lyssna till Jesus, var med honom. Förra veckan så talade jag en del om hur man kan utveckla ett sånt liv av lyhördhet. Och det är ju inget man gör första året man är kristen och sen upphör det, så behöver man inte umgås. Utan jag tog bilden då från vårat hem och min relation till Lotta och mina barn. Och sa att när jag ringer hem någon annanstans på stan eller någon resande någonstans. Så när Lotta lyfter på luren så säger hon bara hallå eller hos Sundbergs eller så. Då hör ju jag att det är min fru som svarar. Och det beror på att vi har varit gifta i 32 år. Vi har känt varandra i 36 och hade sällskap ett par år först innan vi gifte oss. Så det är många, många års samtal och lyhördhet och relation som har byggts upp. Och jag älskar min fru. Jag vill, och mina barn förstås, jag vill ju höra deras röst. Jag vill veta vad som händer och om det är någonting som pågår i deras liv eller i vår bekantskapskrets eller något sånt där som jag behöver höra. Så vill jag finnas med. Jag vill höra det de tänker och tycker och känner. Jag vill vara delaktig. Så under årets lopp så har jag spenderat förstås väldigt mycket tid naturligtvis med dem i lyhördhet. Och det är så som livet med Gud, man lär sig att lyssna och höra Guds röst, det är så det växer. Och förra veckan så betonade jag att vi har alla hört Guds röst. Inte minst den gången då vi kom till tro, då Jesus sa till oss mitt namn. Jag vill bara understryka det. Jesus säger om sig själv, herden är så att han kallar på sina får med deras namn och så för han dem ut. Alltså, Gud har ett intresse i att vi ska umgås med honom och lyssna till hans röst. Jag betonade också Bibelns roll, jag betonade vikten av att alltid lära sig skriften och samtidigt ordet och anden går ihop. Nu ska jag ta det här lite steg till. Jag vet inte vilken bakgrund du har, men min bakgrund var att när jag var 15 år, då kom jag till tro. Jag gjorde det i Svenska kyrkan under konfirmation. Jag satt och lyssnade på min präst, konfirmationspräst. Vi var väldigt många konfirmander. Jag var övertygad om att Gud inte finns. Men det ingick i kulturen på den sidan att man skulle konfirmera. Så jag lyssnar och prästen går igenom vad han tyckte var viktigt just då. Och jag är inte särskilt intresserad av någonting av det här som han pratar om. Men jag blir chockerad när jag plötsligt så bara slår ner i min tanke och i mitt hjärta. Min konfirmandpräst, han känner Gud och Gud finns. Och jag har ingen som helst aning. Finns Gud? Jag kom från en miljö där jättefin familj och underbara föräldrar. Men Gud var inte en verklighet. Församlingen var inte en verklighet. Jesus var inte en verklighet. Och jag var övertygad om som 15, 14 och 15 år så kom för man att Gud finns inte. Och plötsligt så uppenbarar han för mig att han finns och jag kan ingenting. Och jag fick inte särskilt mycket hjälp heller kanske jag ska säga om det som prästen Dens lördagen pratade om, nämligen de liturgiska färgerna i kyrkan. Men kanske inte riktigt det som var viktigt för mig att få reda på just då. Men jag insåg att Gud finns i alla fall. Jag insåg att Gud, man kan känna honom. Och jag hade ingen aning. Jag gick hem, jag plockade fram en psalmbok. Jag lärde mig omedelbart Herrens bön. Fader vår. Jag kunde Gud som har med sin barn. Så började jag be för bönet. Och så växte någonting fram inom mig. Men en sak som verkligen var chockerande negativt. Det var, och så, jag ska bara säga innan jag säger detta, berätta det. Som var negativt, det var att det positiva var att jag fick lära känna Gud i den här miljön, bekänna honom. Jag är så oändligt tacksam för det. Men en sak som var negativ, det var när jag kom till mitt första bibelstudie, för jag upptäckte ju ganska snart att i apostlärningarna så berättas det om ett folk som fyllda av den heliga anden, den heliga anden utgjutits
och de hade döpt sig helige ande, så gick de här människorna ut. Och det var inte bara de 12 apostlarna och de som följde med honom, utan de var 3000, och de var utsända över hela den då kända världen i romarriket, och de leddes av den helige ande. Den helige ande talade till dem, de profeterade över människor, de predikade, de uppväckte döda, de såg församlingar startas. På 5 veckor startas en församling i Thessalonike, eller 6 möjligtvis, och sen skickas Paulus därifrån för det blir förföljelse, och då kallar han in församlingen och säger att nu har det så länge och Gud tillåter förföljelse. Vem ska bli äldst? Och så plockar han ut församlingsledare, lägger händerna på dem och säger: Gud välsigne er. Helt otrolig berättelse. Och det verkar otroligt spännande. Den helige ande faller, elden faller över dem, och de talar tungor så att människor i hela världen får höra om Guds väldiga gärningar. Wow, jag tänkte, det där är ju fantastiskt. Och så går jag på mitt första bibelstudium om andens gåvor och andens liv. Och då berättar den här mannen som har bibelstudiet att ja, nu är det ju så att nu har vi fått det som är fullkomligt. Vi har fått Nya Testamentet, så tyvärr finns det inga nådegåvor nu. Och jag minns att jag satt där, jag var 16 år, jag satt där och tänkte, vad tråkigt, tänkte jag. Det är så helt otroligt det livet som de här människorna levde. Vad synd att det har upphört. Eller hur? Det är ju tragedi verkligen. Men när man är 16 år så har man lärt sig att man ska inte vara uppstudsig. Så att jag satt och lyssnade och hade bra argument. Han sa att när det fullkomliga kommer, då behövs inte profetia och tungotal och sånt. Så ja, tänkte jag, det är väl över då. Sen ska man ju absolut inte tänka sig att det uppstår människor som är profetiska eller talar Guds ord eller så. Eller som hör Guds röst. För skriften är ju given, så därmed behövs inte det. Och det tog ett par år när jag hämtade mig från chocken. Men plötsligt en dag så inser jag att det där var fel undervisning. Bibeln och anden är ingen motsats, utan det är anden som har gett Bibeln som beskriver det liv som Gud har tänkt att fortsätta leva med sitt folk och leda sitt folk i, så att alla människor över hela jorden ska få höra vem Jesus är. Buddhistmissionärer, affärsuppgörelser, din granne, din skolkamrat, din man eller hustru som ännu inte är kristen, människor i Armenien och Iran, Marco Polo-projektet eller vad det nu kan vara. Gud har mycket mer. Han vill att alla människor ska höra. Han vill att hela skapelsen ska få höra. Och han tänker utrusta oss med den helige ande så att vi når ut över hela jordens till jordens yttersta gräns. Och han tänker leda oss. Och du läser apostlarna, så upptäcker du att Paulus, Filippus, Petrus, alltså de ledande företrädarna, de beskrivs så här. De går på det de har och ser. Och sen så kommer den helige ande och säger att nu vill jag att du också ska göra på det här sättet. Du vet, när Petrus är och ber på Simon Garvarens tak och han får se den här linneduken i apostlarna 10. Då säger den helige ande till honom hur han ska göra. Han ska slakta och äta, och sen säger helige ande, nu kommer det några stycken män, romare här nere, och de ska du gå ner och du ska följa med dem till deras hus, för jag har sänt dem. Då kommer den helige ande och han leder sin kyrka. Filippus, han säger till, eller anden säger till Filippus, gå till den tomma vägen på väg här, därför att det är tomt, du måste gå dit. Det är klart, då behöver man den helige andes tilltal. Och han går dit, och då kommer finansministern från Etiopien, och han har varit och tillbett i Jerusalem, apostlagärningarna 8, och där har han börjat läsa profeten Jesaja, och plötsligt så läser han Jesaja 52-53 om Herrens lidande tjänare, och Filippus inser att aha, här kommer det åtminstone någon. Så han går upp till vagnen och så hör han dem sitta och läsa hebreiska. Han läser profeten om Jesus. Och sen, förstår du vad du läser?
Anden talar till Filippus. Och Filippus säger, förstår du vad du läser? Ja. Nej, men rättare sagt säger han, du ska kunna förstå om ingen vägleder mig och undervisar mig. Han går upp och sätter sig, han får döpa honom och antar lägga händerna på honom. Och så kommer den heliga ande, finansministern, och sen går de upp i vattnet. Så tänker man, nu har de en god kaffestund eller middag tillsammans eller något sånt där. Men då, innan Filippus ens hinner sätta sig, så griper den heliga ande in, berättar Lukas, och lyfter honom. Han som en raket rakt upp i luften, och nästan man ser honom så är han i Ashdod, om jag minns rätt. Så, vilket liv de lever. Jag hörde folk på ute i pingstkyrkan ikväll, så bam, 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 så åker de iväg. Så det var fantastiskt kul att sitta och titta på. Sen vet jag inte hur det känns att vara där uppe utanför skärmen. Man får lita på att han som har lyft förklarar lov och sätter ner också. Ja, men när man läser det så tänker man, det här är väl hur det är tänkt att vara, även om exemplen är olika, eller hur? Att Gud kan göra precis vad som helst överallt. Eller inte Paulus plötsligt hör andens röst, va? Åk hit och predika. Anden stoppar församlingen. Anden manar. Anden fyller dem. Har ni tänkt på det, apostlarna 4, när det blir förföljelse och de blir kallade in för stora rådet, därför att de har botat den lame mannen vid sköna porten, han som är förlamad. Och som då hoppar omkring och skriker som en galning i dagar om vad Jesus har gjort. Så alla i hela stan förstås vet om det. Då förbjuds de ju att predika, och så säger de, vi kan inte göra annat än att göra vad Gud vill. För det är bara Jesus som kan göra sånt här. Det är bara han som kan frälsa. Det finns inget annat namn än Jesu namn genom vilket människor kan bli frälsta. Och det måste vi predika. De är lite rädda när de kommer tillbaka till församlingen förstås. Vad som ska hända med församlingen. Och deras rädsla uppfylls ju. Det blir förföljelse, så småningom blodstörst, kallar Lukas det, en förfärlig situation. Men vad ska man göra när man har gett sitt liv till Jesus? Då går man. Men vad församlingen gör, säger Gud, nu ser du hur de larmar, hur de bråkar, hur de hotar oss. Men kom du med din heliga ande och fyll oss, så vi fortsätter att predika. Kom du med din heliga ande, så att vi kan se dina under och tecken. Bekräfta ordet. När vi går ut och berättar vad du har sagt, bekräfta ordet. Och den heliga ande kommer, och han skakar marken med en jordbävning som bekräftelse på församlingens bön. När man läser det här så blir man oerhört fascinerad. Själva nyckeln är den här. De gick med Gud. De lyssnade till Gud. De tänkte inte att det var vissa andra människor som var mer av helig ande som kunde göra sånt. Och så deras uppgift var att liksom vara åhörare medan de gjorde sin sak. Utan församlingen var mobiliserad som en armé. Och församlingen levde i liv. Så när förföljelsen kom, då åkte de ut dit de kunde fly för att överleva. Och där fortsatte de leva sitt församlingsliv. Kanske inte var 10 000 eller 1000 eller hur många de nu var i Jerusalem, utan de kanske bara var 5. Men församlingen levde sitt liv i deras hem. De bad till Gud. De bjöd in sina grannar. De gick till de sjuka. De la händerna på dem. De predikade att Jesus kan ge hopp. Han kan ge liv. Och ni kan höra det. Gud sa åt dem vad de skulle göra. Och så spreds det. Så när man läser apostlarna så upptäcker man, mer församlingar startades över romarriket av människor som vi inte har namnet på. Därför att de fortsatte yrka överallt där de var. Alltid. Det var inte som min präst och som han hade med i studiet sa, att apostlagärningarna inte hände längre, utan det var tvärtom. Det fortsatte, oavsett vad vissa människor tänker då, så fortsatte den heliga ande att verka. Han fortsätter idag, och det går en löpeld av väckelse över vår värld. Jag berättade i söndags om någonting som har skakat om mitt liv sista året. Det är kontakterna med väckelsen i Nepal, där jag ska åka om några veckor och få vara med. Från 400 kristna ungefär för 30-35 år sedan till 2 miljoner kristna idag. Och de har inte kommit på den här idén att inte den heliga ande verkar i allas liv. Det har de inte kommit på än, och visst inte de jag har träffat. Utan de bara fortsätter. Det här är ju självklart. Och det är ju underbart.
Och jag hoppas inte någon, jag eller någon annan kommer på idén att berätta för dem att de inte tänkt så. Utan, jättebra, tänk aldrig tankar utan bara fortsätt. Det är klart att det händer en massa konstigheter när människor börjar gå med Gud och lyssna till hans röst. Ledas som vinden leder, som Jesus säger. Och det kan hända konstigheter, men det är därför jag har fått Guds ord. Men det som kännetecknar kristna, det är att de har en villighet till att följa och en villighet till att lyssna och en villighet till att gå ut till vilket pris som helst. Ni vet, om det kan hända i Nepal, om det kan hända i Kina, om det kan hända i Sydkorea, i Latinamerika, för det kan hända i Sverige, vad är det som säger att vi har ett svårare land? Vem vet vad som finns runt omkring oss? Låt oss nu gå till den enda text jag ska läsa ikväll, men desto viktigare. Första Samuelsboken 3. Kan du gå med mig dit? Då ska vi... Oj ja, tiden går så fort. Så här står det. Första Samuelsboken 3. Den unge Samuel tjänade Herren under Elis uppsikt. På den tiden var det ovanligt att Herren talade till människor och profetsyner förekom sen. Då hände en gång följande. Eli, vars ögon nu blivit så svaga att han inte kunde se, låg och sov på sin vanliga plats. Tempellampan var ännu inte släckt och Samuel låg och sov i Herrens tempel där Guds ark stod. Och lyssna nu. Då ropade Herren på Samuel. Herren talar. Han gjorde det i gamla testamentet, han gjorde det nya. Han gör det idag. Förra söndagen berättade min fru Lotta om en annan Samuel som för 6 år sedan vaknar av, eller drömmer, var det nu, det som han vaknar av, att Jesus talar till honom med ett annat namn då från det där rådland där han kom. Och då säger Jesus till honom, Samuel, Samuel. Och så berättar hon vad som hände med honom när han kom till tro på Jesus. Det händer i Sverige idag. Och det händer då. Samuel! Här är jag, svarade Samuel. Han sprang bort till er och sa, här är jag, du ropade på mig. Men Eli svarade, jag har inte ropat, gå och lägg dig igen. Du gjorde Samuel det. En gång ropade Herren på honom, han steg upp och bort till Eli. Herre, du ropade på mig, men Eli svarade, nej min son, jag har inte ropat, gå och lägg dig igen. Samuel hade ännu inte lärt känna Herren och ännu inte fått ta emot hans ord. Han hade ännu inte lärt känna Jesus personligt, Herren. Men nu kom Herren och sa, jag vill ha personlig relation till dig, och det har Jesus gjort med oss allihopa. Och då, i alla fall, så småningom då så... Så för tredje gången så ropar Gud igen på Samuel och nu stiger han upp bort till Eli och säger samma sak. Och så nu förstod, tredje gången förstod Eli äntligen att det var Herren som ropade på pojken. Och han sa till Samuel att lägga sig igen. Och om någon ropar på dig ska du säga, tala Herre, din tjänare hör. Och Samuel gick tillbaka och la sig. Då kom Herren och ställde sig där och ropade som förut, Samuel, Samuel. Och nu svarar den unge mannen eller pojken, tala, din tjänare hör. Någon skojar till din predikan och lyssnar på och sa så här, tjänare, Herre, din talare hör. Men han sa inte det, han sa, tala, Gud, din tjänare hör. Då sa Herren till Samuel, jag ska göra något i Israel som kommer att skrälla i öronen på dem som hör det. Sen är det ett personligt ord i Eli och hans tid. Och det är viktigt att lyssna på det, så läs gärna resten ordentligt. För jag menar inte hoppa av det, men det som var viktigt ikväll det var det här. Vad händer när Herren börjar tala till oss? När han säger, Hans, jag älskar det, jag vill använda det. En del av oss, vi reagerar så här. Jag vill gärna höra det om och igen, Gud, tills jag bygger ett självförtroende och jag vågar att berätta vad jag har hört till andra människor.
En del av oss, vi kanske tänker att det är inte möjligt att Gud talar. Man kanske kan tala till Samuel eller till kända kristna profiler, profetiska människor. Men en del av oss, vi kanske tänker att Gud är kanske sån att han vill bara tala genom mig. Vi reagerar olika, hur som helst. Poängen kväll är bara det här. Vi har alla efter Jesus och efter den heliga andes utgjutande, har vi alla fått del av att kunna höra Herrens röst. Det är bara det. Sen en del av oss är lite mer kanske så att vi girade då, som de säger i Norge, på att fungera i det här, så vi utvecklar profetiska gåvor och kanske profetisk tjänst och så. Men vi ska inte tänka att det exkluderar alla andra, utan Gud har rest en armé här i Sverige, Västerås, där du och jag finns, oavsett om det är Västerås eller någon annan plats. Och du är en talare för Herren som är kallad att vara inför honom och lyssna på honom. Och så gå och bära de orden till människor. I rätt tid. Be igenom det förstås. Men när jag har mött biblisk profetia genom skriften och genom människors liv, så har jag förstått det, att det mesta som Gud säger till mig och genom mig till andra och till mig, det är ju uppmuntrande. Det är väldigt sällan som människor får sig en riktig omgång genom profetiska ord, enligt min erfarenhet. Oftast är det precis tvärtom. När Gud kommer och säger: Hans, jag älskar dig, och det är så fantastiskt att han vill säga en sån sak om en skröplig människa som mig. Och när Gud förmanar, så gör han det helt annorlunda än hur människor gör. När människor förmanar kan det vara en riktig omgång. Och gå på en boxningskurs och titta på och se hur människor behandlas. Dog. Det här är vad jag tycker om det och du förtjänar det. Men när Gud kommer och säger: Hans, jag älskar dig, eller vad du heter. Och jag är så glad över det. Man blir så lycklig över att höra det. Känna det, vad han menar det. Och så när han förmanar, så gör han det på ett helt annat sätt. Men det är en sak. Och plötsligt så ser man den i sitt innersta. Man vet ju ofta vad som är tokigt och hur det har varit fel eller hur jag syndat. Och så kan man se det bara och så säger han: Hans, jag vill att du klarar ut det där. Så man säger till Gud: förlåt mig min synd, förlåt mig min överträdelse. Och säger Gud, när det är nödvändigt förstås, och det kan det ju kanske vara ofta, men gå och klara ut det där med den människan. Gud har aldrig, åtminstone i min erfarenhet, liksom slagit ihjäl mig på vägen. Han har liksom uppmuntrat mig och älskat mig och gjort det möjligt att gå och ta i det med människor på ett sätt som lyfter. Och tänk när man står där för människor och säger: vet du, jag har gjort fel mot dig. Det här var vad jag sa om dig, och jag ber dig om förlåtelse. Och människor säger så här: du är förlåten. Låt oss börja om, be tillsammans. Eller det exempel jag tog, de här männen som istället för att touchföra livet av varandra eller ta till domstol, eller kunde ha blivit, inser att det här är andlig strid och vi måste underordna oss Jesus och bjuda in honom i konflikten och så se vad han gör istället. Så gör Gud när han förmanar. Han ger möjligheter, han ger växt, han ger framtid. Och när profetiska ord kommer, så märker att det bygger tro. Det säger vad som finns i människor. Det ger en vision om framtiden. Och det säger vad far ser i oss, vad han vill över oss. Hur han vill bemöta oss och upprätta oss och hela oss och befria oss. Allt det där som Jesus gjorde. Ta oss ut. Sätt oss i sammanhang och föra oss framåt. Så är det någonting vi behöver, så är det mer människor som vågar ta Gud i hågen och säga: den drömmen jag hade, jag ska be över den. Men sen när man har gjort det, testat det med skriften och kanske med någon god vän om det är lite märkligt, men sen gå till människor, inte lägga någonting till, utan bara säga: vet du, det här var jag drömde om dig, jag vill berätta det, kan jag få be för dig sen. Gör det och se vad Jesus gör. Han vill använda sitt folk, han vill utrusta sitt folk och han vill sända sitt folk. Och väckelsen, den börjar med mig. Den börjar med mig, alltid. Eller hur? Vi tänker, hur gick det till då? I Nepal, där hade de säkert oerhörda bönarméer och tiotusentals andefyllda människor som var där och bad. Nej, det var inte så. Det var några som mötte någon som berättade om Jesus och som gick ut och berättade sin tur om Jesus där de kunde, och så sakta men säkert växer det. Jag mötte en man där
Och bibelskolan, jag slutar med det. Han sitter där och han är en så fantastisk kille. Alla i den här skolan, jag är också, har ju liksom kanske fått så mycket skolutbildning eller så. Utan de har Jesus, de är ledare, det väckelse behövs ledare in 4 månader, tränar de ut. En av sak de testade hur läser man högt? Så alla texter vi läser, de får eleverna läsa då högt ur Bibeln. Och den här mannen, han sticker ut, han sitter alldeles här borta, 3 meter bort. Och han fortar sig, nu ska vi läsa den här texten. Och jag fick ju tala om vecka, båda gånger jag varit där, och den helige ande som person. För jag läste aposteln jättemycket. Så han, varje gång vi ska läsa en ny text, då hoppar han först upp av alla. Han läser högt första versen, och så får den nästa person läsa. Men man märker ju den som är först varje gång. Och det här är bara brinnande människor, så det krävs ju extra brinnande för att vara först upp och också läsa texten. Så han är absolut först där. Han hoppar upp och läser. Och det sist så märker jag ju, jag måste bara ta reda på hans historia. Och så berättar han för mig vem den här mannen är. Ja, och sen det är ett under, mirakel att den här killen är här. Men jag ser ju på honom att han har varit med om svåra saker. Kanske 35-40 någonting sånt där. Man ser på honom att livet har varit tufft med den här mannen. Men tufft på den här sättet de flesta av oss har fått uppleva. För vad som hade hänt med honom, det var att upp till en tid, liksom typ 6 månader innan eller så nu berättar jag stort fel. Tidigare så var det så att när han var i sin by och predikade om vem Jesus är, så hade några män blivit så oerhört uppretade, så de bestämde sig för att precis som aposteln Paulus döda den här mannen. Så de sparkade och slog honom tills de var övertygade om att han hade dött. Och när jag berättade historien så här, jag gissar att han var död, men att Gud förde tillbaka honom, för de var övertygade att de var död. Men som då aposteln Paulus så kommer han tillbaka till liv, och de bär in honom till hans säng. Och men i 3 dagar ligger han och svävar mellan liv och död, tillbaka till livet skulle jag gissa. Möjligtvis var det så att han bara på en liten kort millimeter var på väg att dö. Och så får Gud tillbaka honom. Oavsett, efter 3 dagar vaknar han upp. Och det första han säger när han tittar på sin familj och sina vänner är: de här männen, vad de har gjort, jag förlåter dem för Jesus skull. Men han är skadad. Alldeles borta förstås. Hans huvud har misshandlat. Han liksom, Jesus har fört honom tillbaka, men han är verkligen inte hel än. Så i 5 månader så berättar de hur han går och irrar omkring i sin by och ute i skogen där han bor. Och han liksom söker hälsa. Men då kommer en helig ande ur honom ute i skogen någonstans. Och plötsligt är han fullständigt återställd. Och då, det första han gör är att åka ner till bibelskolan. Då, så han, då kommer han ner till Kathmandu, är på bibelskolan. Och så säger han, vad ska han göra sen? Jo, ja, självklart. Han ska hem till sin hemby och predika och starta en församling. Eller hur? Vad är det som säger att vi är annorlunda i kallelsen?